Det kan vara drogförsäljning, droger, illegala vapen. Det kan också vara så att man har lägenheter som någon form av sambandscentraler. Det var för att kika på hur det skulle kunna bli lättare att vräka hyresgäster som ägnade sig åt den här typen av kriminalitet som den förra regeringen tillsatte en statlig utredning. Och Nu väljer den nya regeringen att gå ännu längre och ber utredarna att också föreslå skärpta regler för vräkning även när det är hyresgästernas barn som begår brott. Johan Mirtorp är förbundsjurist på Hyresgästföreningen och sitter själv med i den statliga utredningen. Jag är lite förbryllad, ska jag säga. För att, jag förstår självklart att föräldrar bör ha ett, ett särskilt ansvar för sina barn och är barnen brottslingar så förstår jag att det är en ytterligare en problematik i det här. Men samtidigt är just barn är ju så, de är ju så associerade med ytterligare skydd på många sätt i, i lagstiftningen. Det blir väldigt knöligt, som jag ser det, rent juridiskt att komma åt det här. Samtidigt säger fastighetsbolaget Einar Matsson att det framför allt är tidsaspekten som är viktiga här då det idag minst tar ett halvår för att vräka en kriminell person. Dagens lagstiftning den tar ju höjd utifrån att prostitution och illegal spelverksamhet är olagliga. Och då kan man ju då gå via hyresnämnden. Men det här med narkotikaförsäljning eller vapen i lägenheterna finns inte i dagens lagstiftning. Så att vad vi behöver är snabbare och effektivare processer.